Texten Parami i stora bokstäver. Jag heter Mikael Asulaj. Jag är 24 år gammal och jag spelar bordtennis. Mikael vinner en poäng över en spanjor. Knyter glatt handen. Bordtennisen har betytt väldigt mycket för mig. Den har gett mig ett sammanhang. Den har gett mig vänner för livet. Och den har lärt mig hur viktigt det är att kämpa i alla sammanhang. Det går nästan att beskriva. Och träffa andra som är i samma situation. Liksom. Än att sitta hemma och tänka att man kanske är ensam med sin funktionsnedsättning. Men det är man ju inte. Det finns ju massa andra som är i samma situation. Liksom. Och det hjälpte mig väldigt mycket när jag var yngre. Liksom, att ja, men det finns fler som jag. Liksom. Spelar dubbel och vinner en poäng över ett engelskt par. High five med partnern. För det är verkligen en gåva. För alla människor. Man kanske tänker att idrott är svårt och idrott är jobbigt när man har en funktionsnedsättning, men det finns verkligen något för alla. Och när man väl hittar sin grej, det är verkligen bra. Nöjd sitter Mikael på fönsterramen i sin landslagsoverall. Texten Parami i stora bokstäver. Detta var en film av Parasport Sverige.